Jag heter Erik Torstensson och jag driver Creatables som är ett nätverk av formgivare och ingenjörer som besöker fabriker, ser vad de har för spillmaterial och ser vad vi då kan tillverka utav det, helst på fabrikerna. Så vi gör storskalig återanvändning utav material och då blir det designprodukter av det. Erik drivs ju av sina projekt att kunna tillverka någonting av det här materialet. Han drivs ju inte av pengar, utan han drivs ju av en inre tillfredsställelse att kunna göra detta och kreera någonting. Han är fruktansvärt nyfiken, Erik. Jag har engagerat mig i det här för att jag gjorde examensarbetet åt mig själv. För detta vann jag ett pris och jag var den enda av de som vann pris som hade ringt till Tekniska mässan och frågat om jag kunde få en monter. Så att jag fick en jättestor monter helt gratis, vilket gjorde att jag verkade vara ett jättestort företag. Och där träffade jag mina blivande kollegor Oskar och Petter. Och tillsammans så grundade vi då Creatables, som är det projekt som det här har kristalliserats till. Det som vi kör idag, helt enkelt. Erik har ju otroligt många idéer och han är ju en idéspruta utan dess like. Så när man kommer och man har lite synpunkter så har han ju alltid lösningar. Men vi kan göra så här och vi förändrar produkten lite så, vi förminskar där. Så, ja, så får det alltid plats. Så man hela tiden vill hitta lösningar. Så kommer en liten etikett över på botten. Ugly, alltid på din sida också, självklart. Ja. Måste in något lite. Det var ju snyggt. Ja. Det var ju riktigt underfundigt. Vi brinner för att hitta nya material som andra inte tar tillvara på och på ett ingenjörsmässigt sätt faktiskt producera då designprodukter utifrån dem. Till exempel en klädnypa av förpackningsmaterial och en tidningsåtervinningsstation då utav gammal tennisbana. Jag valde att läsa till civilingenjör maskinteknik i Linköping för att de var de enda som kombinerade mina största intressen, flyg och industridesign. Och framförallt var de enda som hade då designinriktning på den tiden. Jag läste ju många olika saker. Jag läste det som intresserade mig på universitetet då, väldigt mycket. Och det var ju miljö, och det var kvalitet och produktion. Och alla de bitarna har jag ju använt hela tiden. Jag läste mindre produktutveckling egentligen då än vad man kunde göra. Men det har jag lärt mig mer utav i efterhand. Men jag använder ju det här hela tiden för att just hitta processer och bra produktionssätt och smartare lösningar i just produktion. Och det är ju jättekul att kunna komma ut, och det är det som differentierar oss mot andra, kan säga, återvinningsdesigners och liknande. Att vi är faktiskt en mix av ingenjörer och formgivare. Det mest spännande projektet är självklart hemligt. Men det näst mest spännande projektet är fortfarande ett av de första projekten, klädnypan. Och hur vi ska få ut den på marknaden. Vi har ju kämpat med det ganska länge för den är så annorlunda. Men nu ser det ut som att vi har hittat en lucka genom att sälja den som ett smycke för torkställningen som fungerar som klädnypa. Så snart kommer ut klädnypor i form av löv som kan göra så att din torkställning hemma blir ett lövträd. Det ser vi mycket fram emot.